gången om 11 veckan. Ja, idén kom ifrån när jag såg behovet av mötesplats, särskilt mellan politiker och folkvalda. Jag har hållit på tillsammans med vår organisation Utomhusbio sedan 2013. Och för varje år fick vi flera besökare till Utomhusbio, och då tänkte jag, folket är ju här. Sitter i gräsmattan, kollar på filmen. Kan inte politikerna komma förbi och säga några ord? Och så uppföddes då Järaveckan. De kom, Gustav Fridolin var det första, cyklande och sa några ord. Och sen 2017 gjorde vi det stora eventet. Trodde du att det skulle bli så här stort? Nej, aldrig faktiskt. Det bara blev så här. Det är helt fantastiskt. Och det är till förtjänst av alla medmänniskor som bryr sig om vårt samhälle och vårt land. Det är därför vi har lyckats med det här. Det är genom tillsammans som vi gör. Vad är syftet med veckan? Syftet är att föra politiken närmare medborgarna. Särskilt medborgare som kommer från världens alla hörn. Som vi gör här i våra förorter. Vi kommer från över 150 nationaliteter. Och det är därför vi behöver komma närmare politiken. Finns det några skillnader i år jämfört med förra året? Ja, stora skillnader måste jag säga. Dels i upplägget, vi har intensifierat veckan genom att ha två partiledare per dag åtminstone. Och vi har dessutom då lagt till flera kulturprogram. Vi kommer ha artister på scenen och kommer diskutera kulturens betydelse för politiken och för Sverige. Och vi ser ju hur det har påverkat. Vi har precis nyligen passerat 3000 personer för första dagen. Det är helt fantastiskt. Blir det någon jävla vecka nästa år också? Alltid. Vi ska ha 5-års tradition i tanken minst. Och i år har vi också 2000 jobb som erbjuds. Så jag hoppas också många som kommer hit går, tar möjligheten att titta på vad som finns på jobb för dem att ta. För vi behöver människor i arbete. Här finns det enorm potential som vi missar. Och jag hoppas det här veckan och alla andra arrangerade här kan lyfta den engagemang och de talangerna som förorterna har. Det är inte bara problemområdet, det är Sveriges möjligheter. Det var alla mina frågor. Har du något att tillägga? Nej, det är bara stor glädje att vara här och att se så många engagerade människor. Det här gör vi tillsammans. Det är det som är vikten av det här. Man ser här många unga personer, barnfamiljer, politiker, näringsliv, företag, myndigheter. Det är det här vi behöver i Sverige. Det här vi behöver i våra förorter.